såg mitt hår ut. Just det, fortfarande bakfull. Hallå? Just in time, baby! Jag har beställt från Avora. Lite osäker på uttalet. I alla fall, jag ska börja med att säga att det här är den snabbaste leveransen jag någonsin skådat. Det tog seriöst 24 timmar till Norrland. Det finns ingen som någonsin har slagit det. Alltså, det är till och med när jag betalar höga summor för expressleverans så har jag fått det. Men nu var det grått. Det stod inte ens att det var snabb leverans. Eller jag tror inte. Det var bara här så jävla snabbt. Så alltså, jag känner att redan nu ligger det på otroligt plussida. Det här är alltså Biancas och Vanessas nya märke. Om ni inte har koll. Min farsan kanske är inne och kollar på min nya video. Han hänger inte med. Och ni vet, det har släppts både den ena och den andra influencer-funktionen. Men det här är första gången jag kände bara, alltså jag måste ha det där. Varenda jävla plagg också vill jag ha. Det var så tidlösa, lyxiga plagg. Och det såg ut att vara en helsikets kvalitet. Nej men alltså, så jag är så taggad. Vet, morgonkvisten, jag var inne direkt när det släpptes. Och sen är det också det. Bianca skulle kunna sälja en sopsäck. Alltså hon är ju snygg i allt. Så jag tänkte, ska visa på mig. Det brukar vara ganska ful i allt. Nej, men vet. Jag tror det. Och jag tänker också att Måns ska ge sin åsikt. Mannens åsikt vill bara jag alltid ha med. Skoja bara. Mannens åsikt är helt obetydlig. Men kolla gud. För videon ska. Okej, jag är så taggad såhär. Jag tycker jag har fått en pingadett quote. Jag är så taggad på att känna kvaliteten. Helt ärligt. Jag är ganska kräsen. Många kanske inte tror det. Men jag har sett hur jag ser ut hela dessa år. Nej men, alltså det känns som jag typ bara kan handla på en enda affär. Gissa vilken. Annars så liksom så här. Det är inte så ofta jag är nöjd med kvaliteten och passformen. Och det är allt. Passform är allt. Jag undrar om jag ska testa typ topparna först. Jag har inte beställt allt. För en del grejer var också så här coming soon. Alltså den där virkade klänningen. Ni vet min beach look som jag har jobbat med nu i ett halvår. Helsikis vad det skriker efter den där virkade klänningen. Crop tee som också, alltså crop tee. Skulle jag få bara så här ha ett plagg i livet ut. Crop tee. Så här, jag kan gifta mig och begravas i crop tee. Det är det bästa plagget. Dress, just det, jag beställde till med dress som jag tror. Man vann inte igen lotteriet om man säger så. Här har vi första toppen. Okej. Alltså den ser fin ut. Nej men. Min spegel här. Men du. Ja men du. Ja men den känns riktigt len i materialet. Här går. Alltså jag undrar om jag typ skulle ha tagit en storlek mindre. Den känns typ lite stor här. Alltså den är så jävulst snygg i ryggen. Look at that. Alltså den är som business in the front. Sexy in the back. Jo, alltså den är så snygg. Den här kan man ju matcha i all oändlighet. Och man kan ha det både, ni vet, på jobbet. Ja, då har du en kofta över. Sen börjar jag avigen. Och jag älskar axlarna. Måns! Först är en topp. Ja. Yeah. Denna topp alltså. Ja. Ja, men jag gillar den. Jävligt snygg, lyxig, elegant. Du tycker det? Ja, jag tror du kan matcha den där lite. Visst! Ja, det är skitsnyggt. Det är perfekt. Det där är såna plagg du söker. Jo, min nya stil. Ja. Min nya lyxiga stil. Hållbart. Hållbart. Nej, men du har sagt det. Det lät snyggt. Riktigt lyxigt. Vill du känna materialet då? Oh, jävlar. Gillar du det? Extremt bra. Vad ger du den här då? 8,5. Oj! Precis. Ja, men de här har varit lyxiga när de är som invikta sådär. Ryggen är jävligt snyggt. Snygg runt halsen. Ser lyxig och skön ut. Nej, som sagt, det där. Nej, jag håller fan med. Jag skulle också ge den. Skitsnyggt. Snyggt. Du kan, du kan! Det är inte mitt klädmärke, det är Biancas. Ja, ah, det är hon som kan. Ja. Och jag beställde den här också i den beige färgen. Men vet ni, alltså jag har hela tiden tänkt att såhär, jag ska typ kanske inte bara ha svarta kläder typ. Men jag passar, alltså det här, jag tror det är det. Jag har insett det här nu, va? Nej, men alltså jag passar typ inte i beige. Men jag, alltså jag älskade den här toppen. Alltså jag tror jag kommer behålla den här. Och man kan ju ha den här också alla årstider. Sommar, höst, vinter. Men alltså den här färgen var inte så dum. Och så kan man ju liksom, man kan knyta hur hårt man vill ha. Jättebra det. Alltså det är en väldigt fin kall beige. Så jag tänker att typ alla skulle passa i den här. Men det enda, alltså den här var lite då genomskinig. Så man ser typ här. Alltså man ser att det liksom är dubbelt tyger uppe. Men jättefin. Alltså den är likadan. Den satt så snyggt här över också. Så midjan fick den. Ja. Samma fast en annan färg, det är det vi skulle kolla på. Ja men jävligt snygg. Jag tyckte det var en riktigt snygg färg. Ja! Ja. Okej, nu ska jag prova det jag är mest taggad på. Sättet med kjol och crop tee. Okej. Jag tror inte jag passar. Nej. Alltså jag passar inte. Det var det jag är rädd för. Alltså jag passar inte så bra i den här längden på kjol. Alltså det är på grund av min vad. Jag får inte genom mitt huvud. Okej. Okay. Nu
att jag har väldigt stor hjärna, så jag har ganska svårt att få på mig olika tröjor. Alltså jag tror att det här hade varit skitsnyggt. Eller det är jättesnyggt, men alltså jag kan inte ha den här längre på kjolen. Det beror på mitt stora vad. Så jag var tvungen att dumpa en kille en gång för att hemma. Jävlar vad stora vader du har. Det är sånt vi första gången vi träffades. Det var ingen mer träff om man säger så. Krackars Oskar. Nej men så, alltså det är verkligen snygga plagg. Men det passar inte på min kropp. Nej det gör inte det. Eller t-shirten är... Det passar som fan. Nej men alltså den här typen keeper. Alltså jag älskar markerade axlar. Det är snyggaste jag vet. Alltså man ser alltid lyxigt ut i det. Och de här är också, alltså de är rejäla. Det är ingen fegis som går runt i den här inte. Och kjolen är typ också, alltså den är typ i det samma material som en tröja. Och det känns som att jag behöver mer hjälp. Alltså det är ju jättesnyggt. Snyggt också med slitsen det var. Jag ska prova med, jag köpte en ny kjol. Och det här var en 30-årspresent. Om ni följer mig på TikTok så vet ni att, ja, ni kanske vet, så här, pratar om det en gång. Jag har letat efter den perfekta, långa kjolen. Testade någon här och där, men ingen kändes rätt. Tills jag såg faktiskt den här på Instagram först. Och sen så visste jag att de hade det här märket. Ingen ville höra den här historien. Jag ska bara visa kjoljäveln. Den är en dröm. Alltså jag kanske ska ha det här på min 30-årsdag. Var det så fint som jag minns? Alltså, jag tror jag förstår. Nej men den blir så jävla elektrisk. Jag kommer inte ihåg då, fanns det spray man kunde spraya det? För jag vill ju verkligen, så jag vill ju torka golven. Det här är enda gången jag kan tänka mig att torka golven. Emma. Men alltså det är hur elektriskt som helst då. Men i alla fall, hur snyggt var inte det här då? Men t-shirten är, alltså det är lite tjock, man känner att det här är kvalitutiskt det här. Det ser så lyxigt ut. Jag älskar t-shirten. Så jävla snyggt. Det är ju ett jäkligt business. Tyckte du? Ja, jag tyckte det fan var... Business? Snygg business. Men fan har du här på jobbet? Ja. Det här är fan fest alltså. 30-årsdag typ, ute på... Ja, jag såg inte slipsen. Vart ska du gå? Och den ändrade den allt. Ja, nu... Tycker jag överdelen är ju också sån där. Det kommer passa hela livet. Gillar du axlarna? Ja, det är lite puffigt eller vad? Lite? Ja, nej men ja, det tycker jag. Jag tycker den var riktigt snygg. Kjolen ser ju snygg ut, den är inte lika... Den kändes ganska vanlig. Vanlig snygg kjol. Ja, alltså, jag tycker inte att jag passar inte när det, alltså, min abnorma val kommer. Nej, men seriösa. Jag tror att många hade varit skitsnygga den här kjolen. Den sitt... Smider du åt på rätt ställe känns det som. Jo, alltså du blir ju sexig igen. Det var det jag vill höra. Vad får du här då? Alltså tröjan, fan 8,5 av 10. Oj! Kjolen, det är ju perfekt sån där kjol. Alltså jag vet inte, jag tycker inte att den är så rolig. Därför så drar jag ner lite, kan man 7,5. Du vill ha lite mer Tivoli. Ja, lite mer Tivoli. Det är 7,5. Och det här är alltså samma sätt, fast i... Det är typ lite mer vitbeige va? Och nu ser man ju detaljerna bättre. Det är så snygga sömmar här som hjälper till för figuren. Men det är ju en, alltså det här är en jävligt bra beige. Samma fast beige. Ja alltså jag gillar det riktigt fräckt ju. Gillar du mer beige? Ja alltså typ. Men ja, nej, jag vet inte fan, alltså svart är ju alltid jäkligt snyggt. Det passar alltid men nej men det var lite jäkligt uppfriskande med det vita ljusa. Friska nu då, svarta vita, de två vanligaste färgerna. Ja, men du kanske inte har så mycket mer att säga. Nej, jag har inte mer att säga. Kanske inte det, eller det. Det var bara en annan färg, vi har en klänning kvar. Den här är ribbad. Oh, I love att den är så lång. Den är riktigt tjock i materialet. Alltså på ett bra sätt, kvalitetssätt. Jag brukar inte vara så bekväm i liksom en hel lång. För då ser det ut som en Karlstrops morsa du. Här är över en förväntan. Wow! Alltså det gick den här var... Alltså den här var så jävla snygg! Alltså jag trodde inte ens jag skulle gilla den här. För alltså, jag lider för fan dysmomorfobi. Alltså jag gillar inte... Jag brukar inte gilla helt raka kläder. Men den här, alltså den smet åt. På ställen man inte ens har. Alltså den gav mig en figur. Så snygg ryggen. Och så slitsen där bak. Var så snygg. Den här kan man också styla med om man har ett skärp. Den var skön. Och den känns så jävla, alltså det är typ bland det lyxigaste jag haft på mig. Jag har haft mycket lyx i liv. Men alltså den känns verkligen så jävla lyxigt material. Den fanns ju också en ljusare.
Nej, alltså det är jäkligt snyggt det de har gjort med ärmarna. Det tycker jag ser jäkligt lyxigt ut. Ja, älskar det. Ja, känns. Ja, jävligt skönt. Har du kallit det dis? Nej, och som sagt, ryggen är ju där jävligt snyggt. Ja, för att komma och bara, hej. Ja. Exakt, fy fan. Nej, det är riktigt snyggt. Vad får den då? 8,5. Vad gillar du mest? Nej, men alltså, jag gillar båda de där överdelarna. Som var tidigare, alltså de tycker jag bara är så jävla. Alltså allt är ju allt är elegant och snyggt och lyxigt. Ja, bara perfekta... Plank. Ja. Jaha, i sin garderob. Klassiska, tidlösa, skitsnygga. Det syns och känns att det är kvalitet. Ja, som jag vill ha idag. Så snyggt. Och jag är så taggad på att typ testa mer, alltså av det som kommer. Virkade klänningen. Var du med? Jag kommer inte med nu. Det var så jävla mycket snyggt. Det här är vad man som kvinna förtjänar, skulle jag säga. Det borde ingå så här i, bidrag typ. Jag borde få bidrag. Så jävla bra. Nu var det ju inte så mycket jag hade beställt. Alltså det var typ ett sätt jag inte beställde, tror jag. Och det vet jag så här. Ja, men jag tror inte jag passar det. Men gillar ni mer hauls? Tell me. För alltså det är mitt enda intresse. Internetshoppa. Jag har ju annars gjort mer hauls på TikTok. Men jag kanske kan göra det här om ni vill det. Då var det allt för den här videon. Och jag kan länka till allt jag visade i beskrivningen. Har ni någon fråga? You know where to find me. 1,66. Ge en like om ni vill ha mer hauls. Subscribe. Så ses vi snart. Och